ille trær, altså. Det er... Skal jeg nå døde henne? Må hun skremme meg, eller så skremmer meg, jeg skal dø! Lampa funkar inte här. Jo, hon var vuxen. Och hon som barricadar allt skit. Jag tror jag är galen. Hallå. Vilken, vart ska jag gå då? Jag ska gå med big screen, baby. I'm all about the big screens. Åh, oh, jävlar. Åh, oh, fan. Vad är det så för? Jag kan inte se något. Nej. Du, ja. Testa att köra det här, snälla, jag ber dig. Jag skulle bajsa på dig. Åh, hon gråter. Jag kommer, jag ska bara... Oh! Ja, men hon försvann ju. Fan! Men så kastar! Kuken också. Fan. Sådär. Rave. Ja, men vänta! Var ser det hela tiden? De vände sig när jag gick också. De kollade konstant på mig. Battleflip. Om jag skulle vara i det här så skulle jag avsluta mitt liv här och nu med den där jävla kontakten. Banankontakt. Speedrun! Men jag kan inte springa. Oh! Var det var blåsigt idag då? Va? Jag är inte rädd. Fan vill du? Aj, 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 aj. Jag flyger saker. Herre! Jag viskar ett snack. Det är ju fuskbygge. Det är ju livsfarligt. Ja, det är nog. Fan. Det skulle passa bra. Jävligt bra batteri just nu. Fan, det där spjut. Ta spjut om... Nej, jag faktiskt inte. Jag bara sitter och dratt sig in sig i kroppen igen, men du vet att... Försvarsmekanism, du vet att det inte är dags. Jag ser inte ett jävla piss. Ja, jag ser dörren. Ser du det här eller?
Höger eller vänster? Okidok. Wow! Tar vänster. Tyst Erik. Wow! Speedrun! Vad är det nere? Ja, inte så mycket. Men vad fan, vart står jag ens? Nu! En spetsgun där! Vad fan! Jag tror jag klarar spelet! Va? Var det här någon satt? Och hällde upp skit? Jo, det var det fan visst! Jo, det var det. Jo. Just the fuck off. Vad sa du? Men, vad har jag sagt om det? Fan, stäng av skiten! Ja. Va? Ja, men jag kollar ju på den. Nöjd? Okej. Jag gillar låten faktiskt. Nu är det dags att läsa. It's the best it gives me the coolest stuff. Jag vet inte om coolt är rätt ord. Det är som vi har i källaren. I garaget. Jag kollar på den. Hallå! Och jävlar, det är en sån här ju. Inte den, men den här. Va? Vilken där ska jag ta då? Aha, den här dans. Oh, jag vet ett pussel. T A K tack. Tak! Nej, det var på svenska. Va? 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 Okej. T A K tack. Varsågod. Tak. Vadå tak? Va? Vad säger du? Du slår ju bokstäverna här. Nej. Kolla här vid väggen nära golvet. T. Ser du T där? Nej, det är T. Skit dit då. Se till det där ett A i alla fall. Ja. Ett A. Va? Jag kan inte ta den. Nej. Testade precis. T. Ja, nu kör vi. Det kommer vara långsamt. Jag har kommit längre än det på det Var det här rummet ju? Det kommer komma något därifrån, jag lovar alltså. Ja,
Är det ett pussel vi har oss? Ja, stänger vi. Nu börjar låten om igen för jag är så långsam. Hallå. Ja, just det, jag är här igen. We've gone full circle. Va? Nej, men jag har ju varit där förut, kommer du ihåg? Nej, men taket, jag sa att man skulle falla ut i taket här uppe. Och här regnar det på.